Man vill inte fästa den någonstans. Så, är det en scarf liksom? Nej men alltså. Jag har hoppat. Några av mina favoritvideos att kolla på personligen är osponsrade hauls. Alltså när folk har shoppat och man får se vad det är de har köpt. Så att det är en sån video vi ska kolla på idag. För att jag har shoppat från flera varumärken som jag verkligen velat testa kläder från innan. Jag ska hämta grejerna. Jag har redan öppnat vissa grejer. Jag har inte kunnat hålla mig. Men jag ska visa allting. Och jag, vissa grejer har jag faktiskt inte hunnit testa än. Och en klänning vet jag att jag testade inför helgen. Den vill jag liksom visa ordentligt mer. För det känns inte som att den fick sin spotlight. Alltid den här tiden på året så är jag som mest shoppingsugen. Alltså det börjar bli vår. Man börjar bli inspirerad igen. Så att jag har gått loss. Men först och främst så har vi ju den här klänningen från Avora. Och jag har sjukt nog inte hunnit testa någonting från Avora. Så det här är det första jag har köpt hem. Och jag tänkte jag ska visa hur den sitter på. Det här är en storlek small. Den är super mjuk och stretchig. Och lite sheer. Liksom i materialet. Nu har jag lite bredare axlar. Och lite mindre midja, men okej. Gud, varför har min korsett så astajt? Den här vill man ju ha alltså super låg. Nej, men den här är så fin. Faktiskt otroligt jobb. De som har designat den här. Min rygg är helt uppriven, stackaren. Alltså den är extremt, extremt skön att på sig. Och så här i längden. Nu ska ni tänka bort min upprivna rygg då. Men här är den här detaljen. Nej men alltså den här ryggen är så fin. Och jag skulle säga att den här är true to size. Faktiskt. Samt den har ett litet så här. Den är lite klistrig här så att den halkar liksom inte ner, den sitter där den ska. Gorgeous, gorgeous, gorgeous. Och sen så har jag också hoppat på, vilken ska jag ta först? Okej, vi kör nästa varumärke som heter Araki. Och jag har faktiskt hoppat på Araki innan. Jag älskar den här mintgröna färgen i påsen, väldigt, väldigt fin. Jag blir så inspirerad att se vänner till mig som har egna varumärken och ser vad de gör och hur de gör det och hur grymma de är. Så det här är bara virrigt att se allt från så här thank you cards. Det är sånt man liksom som kund inte alltid tänker på, men som företag och varumärke sitter och liksom man är så nördig. Här är liksom returformulär som de har lagt in liksom den här fin matchande grej. Sen så har de sånt här, alltså allt från vilket papper man använder, vilket sticker man använder, vad man ska ha på det. Alltså jag är så nördig med sånt här. Jag har ju köpt en stickad tröja från Araki och... Jaha, vänta lite. Vänta lite, vad är det jag har köpt? Jag trodde jag beställde tröjan. Men det här är en kjol. Vänta lite nu. Gud, jag måste kolla på min order. Vänta lite nu. Jag är ganska säker på att jag beställde den stickade tröjan och inte kjolen. Nej. Jag beställde kjolen. My bad. Okej, vi kan testa den i alla fall. Nu kastar jag bara på någonting. Men frågan är om jag hade tagit en medium. Just för att den är lite tight. Alltså den är ju samtidigt inte det. Den är ju väldigt mjuk. Gud vad fin den är. Nu hade jag ju tänkt köpa tröjan. Men det kanske är så att jag behåller den här. Och så får jag väl köpa tröjan också då. Jag är avundsjuk på folk som alltid har en storlek. För jag är liksom alltid mellan storlekar. Okej, men det här var faktiskt jättefin. Men kanske en storlek större då. Skriv vad ni tycker. Sen har jag köpt från Jaded London. Oh my god, just det. Jag har köpt massa roliga grejer. Först och främst så har jag köpt ett litet linne. Det här är storlek 8 då. Vad det nu är. Aj. Hallå? Nej. Det här är verkligen inget märkvärdigt. Men ett linne som var snyggt i alla fall. Jag gillar. Och sen har jag köpt. Jag ska åka på surfresa på måndag. Och då tänker jag att det här skulle kunna vara min reseoutfit. För det är då en stickad liten topp. Och ett par byxor med en liten. Så det blir som en kjol över.
Vi ska visa. Det här är verkligen sån hit och missplagg. Alltså på modellen kan det se ut som 100 poäng. Och på Alex kan det se ut som hej kom hjälp mig. Okej, vi ska inte säga någonting förrän vi testar toppen. Det är fan en sport och testa kläder. Okej. Oh nej. Den är lite stor. Ändå, eller? Inte så pjåkigt, tycker jag. Okej, så den är lite väl utmanande för flygplatsen. I would say. Här har vi toppen. Och så har jag en sån här detalj på ärmarna. Och här. Man försöker ju spänna till liksom. Men... nej, så jag gillar. Vad tycker ni? Och nej, jag ska inte flyga här. Det var lite väl. But I kinda like it. I kinda approve. Sen är frågan när fan jag hade haft den här toppen. För jag hade ju inte varit bekväm liksom. Den är ju för stor. Jag vill typ göra till hål. Eller vänta lite, finns det ens hål? Ja, det är det. Man kan göra egna hål. Nu ringer någon mig. Hallå? Ja, hej. Har du med Arne Stenlöf? Ja, det är du. Tack så mycket, det är bra. Okej. Den här får godkänt. Jag vet inte när jag hade haft den, men den får godkänt. Okej. Håll i hatten. Nu är det naket. Nej, alltså, okej, vänta. Så bekväm. Hej. Kanske inte vad jag tänkte visa upp på YouTube. Men jag ska ju utomlands. Så då tänkte jag vara lite fräck. Men här var jävla... jag vet inte ens om jag har satt på det rätt, liksom. Men det kan väl vara coolt till någon bild. Hörrni, jag vet inte. Jag är jätteobekväm. Men det här är i alla fall en Jaded London. Okej, okay, hejdå. Sen har jag beställt från... hallå? Från IMG. Nu är jag liksom inte så brun. Och så, som jag kanske hade önskat. Men ändå lite cute. Det är som en kjol som är lite tokig. Och en bandå-topp. Och det här är lite såhär denim-material. Det var helt okej. Faktiskt. Kanske en massa guldsmycken och en bränna. Jag har också beställt. Från IMG. En jättefin klänning. Okej, ska vi se. Det här känns som en riktig Alice på semesterklänning. Den är så mjuk och så skön. Spänner man den i nacken och så spänner man den i ryggen. Den här är också med bränna. Gud vad trevlig. Så här ser den ut fram och så har den lite såna. Och så här ser den ut bak. Hur fin. Nu ser man lapparna, men ja. Gud, jag älskar den här klänningen. Jag önskar att ni kunde känna hur skön den var. Fan, nu satte jag på mig den här helt fel. Vänta lite där. Ah, panik. Hej. Och så. Wow. Gud vad fin. Jag är ett favoritmärke när det kommer till alltså, den lyxiga beachklänningar. Och den här har ni. Den är från Rat & Boa. Och alltså den sitter som en smäck. Den var jättefin. Jättefin. Tänk med bränna. Alltså än så länge en bra shopping. Men jag har också köpt mer från Rat & Boa. Det roliga är att när jag åker på de här surfresorna. Jag tänker att jag ska göra mig så fin. Och gå och dricka drinkar. Och kolla solnedgång. Men alltså sanningen är. Att jag surfar klockan 6 på morgonen. Och sen har jag liksom rödsprängda ögon. För att jag har varit i sol och saltvatten. I alldeles för många timmar. Och sen vill jag bara ha en stor t-shirt. Och bikini resten av dagen. Så jag har ju aldrig de här kläderna. Men nu ska jag försöka i alla fall. Vi ska visa vad jag har köpt. Okej, den här klänningen var ju lite speciell. Den är liksom kort. Men den har liksom lite oklart. Nu ska vi lista ut det här. Den är djup i ryggen. Och den... vi kanske ska... så. Nej, jag fattar inte det. Man ska inte fästa den någonstans. Så. Är det en scarf liksom? I'm confused. Så den här långa grejen. Ska man fästa på något sätt, I guess. Nej men alltså. Okej, den var jättefin. Jag måste bara lista ut hur jag ska bära den. I'm a little confused right now. Så kanske. Men den var jättefin. Jättefin. Nu ska vi se. Okej, ett sista.
köp från Rat & Boa. Okej, nu blinkar min kamera röd. Men man känner sig väldigt utsatt med bikini på YouTube. Så jag ska inte stå här för länge. Men det här kan vara min favoritbikini någonsin. Och så har jag en liten beach cover up. Gud vad fint hörni. Nej men jag är besatt. Man har liksom spänt den med en rosett här. Älskar. Det här var jättefint. Och den här bikinin var otrolig. Sen har jag varit på jakt efter bra badkläder att surfa i. Så nu har jag klickat hem det här setet från Skims. Och faktiskt väldigt, väldigt, väldigt alltså nice. Det här var skit nice. Och jag vet att saker kommer att sitta på plats. Så att säga. För det är ingen garanti när man surfar. Och så har jag beställt en liten t-shirt. Som man också kan ha. Nu hade inte jag haft den här under kanske. Men gud, älskar. Det här kan vara så nice att surfa i. Jag har faktiskt aldrig blivit besviken av Skims någonsin. Gud vad du skrämde mig. Det är det. Oh my god. Gud vad läskigt. Jag får kanske säga hej om du sitter här själv. Vi är snart igenom alla. Du kan få se. Gud vad kul. Det här är min surf outfit. Kolla. Jag dör. Det är trevligt. Barbie. Right. Oj, jag älskar lappen i röven. Jag vet, jag kan inte ta allting. Sen ska vi sen baddräkt. Oj, oh, wow, vad kul! Okej, nu får vi liksom jobba censur här. Backa lite. Det här känns som så här klassisk baddräkt som bara sitter där den ska. Du är liksom med i ett hörn nu, det är väldigt mysigt. Yeah. Du får hjälpa till att recensera. Mm. Men det här kommer jag använda flitigt. Den har så här perfekt brun färg. Jättefin. Älskar. Den här var så trevlig hörni. Det är en liten onesie från Skims. Den var lite stor i svanken men den hade inte kunnat vara mindre i rumpan. Så att det blev lite luft här. Men väldigt, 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 väldigt skön. Jag sa det till Amanda, den här kommer vara i mitt handbagage. Så när vi landat i värmen så bara kastar man på sig den här. Så trevlig. Och sen till sist har jag beställt en liten bikini också från Skims. Det här är liksom en perfekt, alltså när man vill sola och inte ha för mycket linjer. Så det är så här tunna band. Jättefin färg. Jag har liksom spegeln bakom mig. Det är därför jag håller på. Hallå. Okej, okay, sista hoppingen är akne. Och jag har hittat perfekta jeansen. Okej, okay, de här sitter som en smäck. Och jättefina. Jag vet inte, några jeans som har liksom tagit hand om mig så mycket som de här. De är liksom långa, vida, jättefin blå färg. Sitter som en smäck i midjan. Alltså ni ser. Jag köpte ett par jeans till. Det här är sådana byxor som min mamma hade frågat. Vad har du köpt? Men de är väldigt, väldigt snygga i alla fall tycker jag. Vida, de har lite färgsplash. Och väldigt snygga. Men de satt väldigt bra. And I really, really like them. Jag har också köpt 2 tröjor från Acne. Sen är vi klara. Det här är verkligen en Alice tröja. Alltså den är så fin. Det här är liksom från herravdelningen. Men den har en så perfekt fin färg. Och en liten Acne-logga i ryggen. Det här är Alice i en tröja. Och så är det långa ärmar. Och det här är storleksmål. Mitt batteri blinkar rött men jag ska bara visa min sista. Det här är också från Acne. Från herr i storleksmål. Och den är så fin. Okej, nu blinkar den verkligen rött. Så jag måste säga då. Tack för att ni... En gång till. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Nu kommer den där när som helst.